34 ton beräkna integralen exakt. Så vi börjar med A. Så har vi 1 till 3 där då. Så 2x är därmed 1, parentes dx. Och primitiv funktion av den är 2x upphöjt till 2, dividerat med 2 är därmed x. Och det är från 1 till 3. Och det här är 1. Så om vi sätter in x-värde så har vi 3 upphöjt till 2 är därmed 3. Subtraherar med 1 upphöjt till 2 är därmed 1. Så har vi 9, 12. Subtraherar med 2 så har vi 10. B. 1 till 3. Då har vi 2, nej, 0 till 1 den här gången. Det är också 0 till 1 den här gången. Så har vi x upphöjt till 3 adderar med x dx. Så har vi x upphöjt till 4 dividerar med 4 adderar med x upphöjt till 2 dividerar med 2. Och det är till 0, från 0 till 1. Så vi har x till båda, så den här blir 0 ändå. Så vi kan bara tänka på 1 nu då. Så har vi en fjärdedel adderas med en halv. Då blir det 3/4. Därför den här blir med 2 där, med 2. 2/4. Det blir 3/4 då. Så vi tittar på C. Och det är från 0 till 1 också. E upphöjt till x, dx. Så har vi e upphöjt till x, exakt samma, från 0 till 1. Så har vi e upphöjt till 1, så tar vi med e upphöjt till 0. Och där har vi e upphöjt till 1 minus 1. Och det ungefär kan vi räkna sen. D. Då har vi 0 och 2, så har vi e upphöjt till 0,5x dx. Så har vi e upphöjt till 0,5x dividerat med 0,5. Alltså den är tvärtom som i derivatan som ni har lärt er. Och då är det från 0 till 2. Så har vi e upphöjt till 1 fortfarande, ja precis, multiplicerar med 2, dividerar med 0,5, subtraherar med e upphöjt till 0,5, multiplicerar med 0, dividerar med 0,5. Då är det här 2, e upphöjt till 1, subtraherar med 2, och det här blir 1. Multiplicerar med 1, så har vi 2 multiplicerar med e upphöjt till 1, subtraherar med 1. Så den är sannolika där, det är bara dubbelt så stor. Ska vi kolla? Vi kan använda vår miniräknare, inte att räkna men att använda grafräknare just nu. Så vi låter funktionen att göra saker och ting åt oss. Okay? Det första. Exit. Då har vi 2x. Addera med 1. Draw. Så har vi f5, f6, f3. Som vi har gjort innan. Lower är 1. Upper är 3. Det ska vara 10. Det fick vi 10. Och den andra. Exit. Då har vi x upphöjt till 3. Addera med x. Draw. Där ser vi så. Och då har vi f5, f6, f3. The lower är 0. Upper är 1. Och det är 0,75 eller 0,34 som vi har räknat. Okej. Okay. Och det här är 2,7 någonting minus 1. Det ska vara 1,7. Hoppas att det blir det. Som vi får. Exit.
är upphöjt till x. Shift ln upphöjt till x. Draw. Och sen 0 till 1. Så f5, f6, f3. 0 till 1. Som ni sa, 1,7 som är. Och det, vi förväntar att vi får 3,4 då, eller 3,5 till och med kanske. Därför är det dubbelt så mycket. Till den här. 0,5. Så. Draw. Så det är f5, f6, f3. 0. Och 1. 1,29. Men det var dubbelt så mycket. Då har jag gjort fel där. Jag glömde att det ska vara 0 till 2 den här gången. Så f5, f6, f3, 0 till 2. Och det är 3,4. Som jag sa att det ska vara lite dubbelt så mycket. Som 1,7. Ja, det fick vi. Men jag har skrivit i exakta siffror då, om man ser så. Jag har inte skrivit det ungefär. Det här är ungefär 1,4, 1,7. Det här är ungefär 3,4.